Hej och välkomna. Idag tänkte jag visa hur jag gör frallor när jag egentligen då inte står här i bageriet utan när jag kör hemma. Frallor är något av det enklaste skulle jag vilja säga, mest förlåtande när man börjar och baka surdegsbröd. Det blir nästan alltid bra för att man behöver inte få till världens häftigaste deg som ska hålla formen och jada jada. Vanligtvis när man bakar surdegsbröd så använder man ganska mycket vatten och det kan vara lite kladdigt och lite svårt i början, men här kommer man undan med att det inte är så himla många moment om man säger så. Det här receptet är egentligen hela mitt så här grundrecept när jag bakar bröd. Jag anser att en deg är en deg fram tills du väljer vad du ska göra med den liksom. Så en fralldeg och en bröddeg är egentligen precis samma sak på pappret då. Det handlar om vad man gör med den om man säger så. Det kanske har framgått i den här boken för de som har läst den. Receptet och allting finns, står här nedanför filmen. Så det är bara att följa det om ni inte orkar lyssna på allt mitt babbel här. Så vi börjar med vatten. Nu är det lite vinter så jag brukar köra lite varmare vatten. Alltså jag mikrar det eller värmer det lite på en platta så. Jag har hittat lite sånt här helt supervanligt siktat dinkelmjöl i mataffären som jag tänkte använda idag. Bara det här mjölet, inte hålla på att blanda och sådär. Och det som är käckt med det här receptet är att du kan i princip ta vilket mjöl du vill. Bara du förhåller dig till måtten eller till grammen eller vad heter det, vikten på receptet. Använder du super mycket fullkornsmjöl så kanske du bör öka vattnet en smula. Men det som är nice med fralldegar då är att man inte behöver vara så himla noga liksom. För att är degen lite för blöt eller är degen lite för torr, whatever, det blir liksom frallor ändå. Så det är det som är schysst då. Surdeg ska vi ha och den ska vara dubbel så här som ni alltid vet att den ska vara när vi bakar. Om ni inte vet det, så får ni kolla på hela min så här surdegsskola, hur man jobbar med surdegen, för att det har vi absolut inte tid med idag. Den här surdegen som jag hade här, den har stått hela natten så den ska vi inte jobba med idag, utan jag använder den här surdegen för att jag står här och grejar då, men det är ju exakt samma sak. Jag brukar sätta en lapp här då så jag vet när den, hur hög den blir och så när jag jobbar här ute i bageriet. Men det behöver vi inte heller prata om idag. Dubbel surdeg, alltid. Och så 800 gram mjöl då. Dinkel kan vara lite söligt att jobba med. Därför passar det så här utmärkt att använda till exempel frallor. Om man är osäker på hur mjölet beter sig. Bara för att återigen det här frallor är busenkelt. Vill du som sagt ha lite grövre frallor eller blanda lite fullkornsmjöl så går det alldeles utmärkt. Då förhåller du dig bara till 800 gram mjöl så då kanske du tar 700 gram siktat och så tar du 100 gram fullkornsmjöl så det blir totalt 800 gram mjöl då. Det är faktiskt precis så enkelt. Och så ska vi bara blanda runt detta. Så har man en sån här liten gummiskroppa så är det käckt för att dra ner, vad heter det, gegget på sidan här av burken. Så det var så svårt, det tog ungefär lite drygt en minut det här. Det behöver absolut inte vara finare än så här för det här kommer bli jättebra med tiden. Så på med ett lock här nu och väntar vi en halvtimme eller en handduk bara så att det inte torkar ut. Syns vi om en halvtimme. Där har det åt en halvtimme och vi ska köra i saltet här, 16 gram. Det finns inte så jättemycket att säga här, förutom att man bara ska gegga ner det här. Kan vara bra att ha en liten skål med vatten här bredvid. Det här krävs, jag vet inte, 1 till 2 minuter. Bara blanda runt allting så allt salt kommer runt i degen liksom. Sådär. Nu ska den bara få stå för sig själv och jäsa. Och det kommer ta ungefär 4 timmar. Och sen ska hela den här in i kylskåpet. Och så bakar vi ut den här och gör goda frallor imorgon. Skitlätt, det här tog en halvtimme. Från start till finish. Den ska bli liksom lite så här bubblig och fin. Med massa luftbubblor på toppen. Då brukar jag köra in den i kylskåpet. Och det brukar ta mellan 4 till 5 timmar. Så det är en rätt bra referens. Så nu syns vi imorgon. Halloj! Fralldegen från gårdagen, den har stått ute här i 2 timmar ungefär. För att den var lite
trög att få igång jäsningen på den. För att det är vinter och det är kallt och eländigt liksom. Men nu så börjar den komma in i matchen här. Och det kan vara lite så halvsvårt att veta vad man ska titta efter. Men den ska bukta lite uppåt helst. Och så länge den har lite bubblor och ser betydligt större ut så brukar det bli bra. Nu kör vi lite frallor då. Mjöl. Brukar mjöla rakt i här. För att det brukar vara lättare. Skrapa. Ja, och sen hur man ska få ut den här då. Det gör man väl lite om man vill. Så, kanske. Så, nu är den mjölade sidan underst. Så nu ligger den här. Då, mjöla bara allting så att det här stängs och det här blir mycket lättare att jobba med. Så har vi lite mjöl överallt här. Så, och så har vi det här lilla kalaset här då. Och nu är det så himla skoj att man bara väljer hur stora frallor man vill ha. Jag väljer att göra så här stora frallor ungefär. Och jag struntar ju ganska mycket i hur de ser ut. Någon blir trekantig och någon blir fyrkantig. De ser ut så ungefär. Blöt va? Ser ni kanske där? Så, in i ugnen med det här. Ja, här ute och där inne är det lite olika. Så här, de här ugnarna har ju sten, botten och hittan och litan. Men gör man detta hemma så är det jättebra att ha ett bakstål så att det är varmt under till så att det går snabbt och gött. Jag brukar köra hemma på bakstål 250 grader i ungefär en kvart. Slänger in lite vatten, så här, någon form under så att få lite ånga. Missar du att köra ånga på sådana här små bröd, skitsamma, det kommer bli frallor ändå, jag lovar. Här ute kör jag på 260 grader på ungefär 15-18 minuter, lite beroende på. Det beror väldigt mycket, de här stora ugnarna beror väldigt mycket på hur mycket bröd man kör samtidigt så för att mycket bröd kyler ner ugnen och bla bla bla. Det ska vi inte prata om idag. Men in med dessa i ugnen och så ska ni få se sen. Ja, står väl här och väntar på att de ska bli klara då. Det är gott att lägga dessa på ett galler eller så, efterspålna precis som vanliga bröd för att vätskan ska släppa och ligger de mot så här så släpps vätska åt alla håll så det kan bli lite geggig här under till om man vill ha det här krispy. Aj, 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 men så, ska vi kolla på den eller? Även om de är så varma så att jag nästan dör här i handen. Den här kniven är ju inte så där jättebra längre. Så ser den ut, men den är ju lite degig då för att den är så varm. Ja, men det är goda, luftiga, vita frallor liksom. På dinkel nu, men det spelar ingen roll. Dinkel är kalas att baka med. Men det kan vara lite så. Sen så sitter folk och tänker nu som har följt med innan och så. Tänker ni, men varför ska man inte vika degen? Känner du säger alltid att man ska vika degen? Och ja, det är bra att vika degen. Är det? Det är jättebra att vika degen. Det är något jag förespråkar, eller vad man ska säga. Åtminstone några gånger. Men frallor är så himla... Det behövs så sjukt lite. Det är bara att blanda ihop en deg så att den är välblandad. Så att det jäser och blir gött liksom. Varför jag vanligtvis gör frallor och bröddegar likadant. Alltså viker lika mycket ofta. Är för att, som jag pratade om innan då. I att jag anser att en fralldeg och en bröddeg är samma sak. Fram tills att du väljer hur du ska forma den. Har du inte vikt den här någonting och ska göra ett bröd av det så är det väldigt stor chans att det blir ganska platt. Har du vikt den så kan du ta beslutet längre fram liksom när det är dags för kylskåpet och allt det här. Liksom bara ställ in hela bunken, jag orkar inte göra det nu och så gör jag frallor av det imorgon. Det blir liksom inte sämre av att vika eller så kan man välja det och bara men jag vill nog göra bröd istället för frallor. Då kan man, har man möjligheten att göra det. Men om du vet med dig att du ska göra frallor och du vet med dig också att du har dåligt med tid så bara veva ihop det. Vänta lite i med salt och så låt det stå i 4-5 timmar. Tills det har blivit lite bubbligt och gött. In med det i kylen, ut med det nästa dag. Så här, klart. Ska jag ta ett litet smak här. Jätte, jättegott. Så gör ni gör enkla frallor. Har det svinbra.
Vi syns!